släppa. Jag måste hålla kvar. Ska vi bara hoppa nu? Vi är tillbaka. Ja. Hej, gurkan. Okej, var är människan? Gurkan, vet du vad människan är? Jag tog han till ett säkert ställe. Vad är det för säkert ställe? Ingen vet. Gurkan, du skrämmer mig. Ja, jag är med. Gurkan, du skrämmer mig. Bananen, hur mår du? Vad har du gjort, gurkan? Gurka. Ta dem. Lägg dem här. Jag tappar mitt öga. Jag ska bara ta på det igen. Vad ska vi göra nu? Jag vet inte. Mitt öga faller av hela tiden. Men vad ska vi göra? Hur ska vi klara oss? Gurkan är ond och... Ja. Men vi får inte ge upp. Vi måste slåss mot gurkan och få tillbaka vår människovän. Men hur? Med krafterna. Bananen, smak! Blåbärens smak. Vill du ha något, herre? En drink, tack. Ha, ha, ha. Puh, da. Vad gör ni? Porta. Så nu är drycken klar. Puh!
Varför håller jag i den här flaskan? Var är kompisarna? Och där är ni! Ni, vad hände med gurkan? Så jag strunt i det. Ja, strunt i det. Vi fester, vi har besegrat gurkan. Vänta, var gurkan ond? Jag visste, det var därför han attackerade mig. Ja, men nu festar vi. Den, den. Dun, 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 dun. Och det var sagan om fruktlandet. Nästan. För sagor tar aldrig slut. Jag är hungrig. Maten kanske har kommit.